Jaktkvoterna på gråsäl höjs. Det har Naturvårdsverket beslutat i sin förvaltningsplan, alltså den myndighetsplan som styr hur sälarna ska skötas. Men planen innebär en svår balansgång. Målet med planen är att sälen ska ha en trygg framtid, men samtidigt som dess påverkan på människans intresse ska vara neutral eller positiv. Det är det här regelverket som ligger bakom den ökade jakten. Vi följde med forskare från SLU och Naturhistoriska riksmuseet på sälinventering så långt österut man kan komma i Stockholms skärgård. För att ta reda på om besluten faktiskt går i linje med forskningen. Här ute på några få öar föds hela 95% av de svenska gråsälarna. Nu ska vi flyga upp en drönare för att samla in bilder så vi kan räkna sälarna, både kutar och vuxna sälar. Men att bara räkna från luften räcker inte. För att veta hur sälen faktiskt mår krävs även insatser från marken. Varje väg de mätt krut blir en viktig pusselbit för att säkerställa att datan stämmer. Det vi gör idag är att validera att man ska kunna mäta hälsotillstånd från luften. Forskarna levererar underlaget. Men i slutändan är det myndigheter och politiker som fattar besluten. Och de har helt andra intressen att ta hänsyn till. Vi har en röst och vår roll är att använda vår röst och berätta vad vetenskapen visar på ett förståeligt sätt. Och sen vad förvaltningen drar för slutsatser eller hur de tolkar det kan vi tyvärr inte styra. För det finns olika intressen hela tiden som måste balansera. I debatten om sälens framtid krockar ofta olika intressen. När röster höjs om en minskad sälstam finns det en oro att vetenskapen får stå tillbaka. Jag tycker det är bra att myndigheterna ändå har fått upp ögonen mer och mer för säl. Men politiken nu och liksom från regeringen redan bestämt sig att man behöver begränsa sälpopulationen eller sälarna utan alltså alla sälar överallt för att de påverkar fisk negativt. Men då har man ju hoppat över ganska många steg och led kunskapsmässigt att man kan säga så. Så det är ju bara politiskt snack. Men det leder ju till vad politiken säger får ju viss påverkan. Så nu är det ju mycket. Nu sätts ju agendan väldigt mycket av de här rösterna som tycker att det är viktigt att begränsa. Som toppredator speglar gråsälen hälsan i Östersjön. Men när jaktkvoterna ökar så efterlyser forskarna en mer systematisk uppföljning. Det pågår ju väldigt mycket förvaltningsåtgärder i form av jakt på säl och skarv och liering. Men inte mer, att man ska försöka följa upp vad händer då med... Nej, och har du flera förvaltningsåtgärder samtidigt på samma ställe och du inte försöker kontrollera det på något sätt, då vet du inte vad det var som hjälpte. Så hur ska du då kunna göra det på ett annat ställe? Och sen kanske man ska använda sig av alltså, de som håller på att utveckla såna här ekosystemmodeller liksom, och försöka kombinera olika typer av analyser. Rent praktiska experiment och uppföljning av förvaltningsåtgärder med mer matematiska modelleringar av hur allting hänger ihop i ekosystemet. Och det är just den här balansen som naturen bygger på. Och sen ibland så kanske vi tänker att vi kan bygga den balansen i vår förvaltning. Men det är ju extremt svårt.